Hej, jag heter Maiken. I det här Cubase-tipset så ska jag visa några mixtips för kör och dubbad sång. Jag ska dels visa hur man kan fixa stavelser och fraseringar för att få sången tajtare. Sen tänkte jag visa hur man kan jobba med automatiseringen för att fixa små fel. Och sen till sist även hur man kan använda volymhandtaget på audioparter för att snabbt fixa volymen på stora block. Jag har ett projekt med ett par sångspår här och vi kan börja lyssna på den rena solosången. No, I have myself to blame for this. Och nu har jag redan spelat in dubbade sångspår och det man gör då är helt enkelt att du börjar med att spela in ett sångspår och sen så tappar du av det spåret i lyssningen till den som ska sjunga. Och tappa av ganska mycket av det. Och sen får sången försöka efterapa det så nära det går. Och ett bra knep är att man då spelar in två eller fler spår där man efterapar det första. Och sen lägger man ihop de spåren som man har spelat ihop senare. Där man försöker härma det första spåret. För de är med största sannolikhet betydligt mer lika varandra än några andra spår. Så då får man spår som har rätt fraseringar och som ligger bra tonalt mot varandra. Jag kan stänga av mute-funktionen på det andra spåret här så kan vi lyssna på de två ihop. No, I have myself to blame for this. Och för att få det här lite snyggare så kan vi panorera ut spåret. Och det kan vi göra snabbt och enkelt här i panelen till vänster. Se till att du har den övre biten som är kanalinställningarna utfälld. Jag panorerar det första spåret lite till vänster och det andra spåret lite till höger. Och så kan vi lyssna på det igen. No, I have myself to blame for this. Och nu hörde jag att det är en ganska snygg stereoeffekt på det där. Det hörs framförallt bra i hörlurar. Om jag zoomar in på slutet av spåret här, jag kan klicka i linealen och sen dra neråt. Så zoomar man snabbt och enkelt. Så kan vi lyssna på precis den här sista lilla strofen. Som du hör där så ligger S:en på lite olika ställen, vilket gör att det låter nästan som ett pingpong-delay. Om jag zoomar in på vågformen här uppe till höger, har jag ett zoomantag för det. Så kan jag se tydligare hur vågformen ser ut. Om jag lyssnar igen och tittar på uppspelningshuvudet samtidigt. Så kan jag se att S-ljudet, det är den här lilla biten som ligger på slutet. Och man kan se tydligt att den ligger på ett annat ställe på de här två sångspåren. För att fixa det så kan jag använda ett verktyg som heter Audio Warp som dök upp i Cubase SX3 om jag minns rätt. Och då dubbelklickar du på det nedre sångspåret för att öppna audio-editorn. Och sen kan du justera storleken på audio-editorn så att den är lagom stor för att du ska kunna se den ihop med de här andra sångspåren. Jag ska även justera så att jag står på ungefär samma ställe med uppspelningshuvudet. Och att zoomen är ungefär lika. Och nu eftersom vi ska jobba med Audio Warp så då ska vi slå på Audio Warp i panelen här ute till vänster. Klicka på den panelen och här har vi Free Warp som är läget vi vill använda. Då sätter vi först ut en punkt som ligger innan det vi vill förändra. Och sen sätter vi ut en punkt som ligger efter det vi vill förändra. Då kommer inga förändringar göras innan och efter den biten. Sen ska vi ta tag i, den första biten vi ska förändra är, när du tittar på utklingningen här så ser du att det är som en liten dalgång här. En liten grop. Och den ligger lite olika på de här två spåren. Och den kan vi se här, jag kan zooma in så ser man den kanske lite bättre. Den kan vi se ligger här. Så jag klickar och sätter ut ett nytt handtag och sen så drar jag lite åt höger för att förskjuta det handtaget. Om du tittar på vågformerna ovanför samtidigt som jag släpper nu. Så ser du att nu förändras den delen. Jag tar även S-ljudet här och drar lite framåt och släpper.
Och där någonstans skulle jag tro att det är betydligt bättre. Så vi kan lyssna på den där biten igen. Nu ligger S-ljuden exakt samtidigt, vilket gör att den här pingpong-effekten försvinner. Det här är ett jättesnabbt sätt att kunna förändra körsång och överstämmer och liknande. Så att man får fraserna som ligger exakt ihop med varandra, vilket gör att sången blir mycket snyggare och mycket tajtare. Nästa bit jag tänkte att vi ska titta på är automatiseringen. Och vi zoomar ut lite här och sen så ska vi lyssna innan den tredje frasen. But you know. Och precis innan han tar andetaget där så ligger det ett smackljud. Och det ljudet vill jag ha bort. Andetagen ska gärna vara kvar, tar man bort dem så låter det ansträngt. Men det här smackljudet vill vi göra någonting åt. Så då ska jag jobba med automationen. Först och främst kan jag zooma in lite mer så att jag ser precis det jag ska jobba med. Sen på spår 2 så fäller jag ut automationspanelen. Det här ser lite olika ut beroende på vilken Cubase-version du har. Men i Cubase 5 och Cubase 6 så är handtaget gömt ända tills du rör muspekaren över. Jag slår på R-läget som är Read Enable på automationen. Klickar en punkt före och en punkt efter. Och sen så klickar jag en till punkt som är den punkten där jag vill dra ner volymen. Nu ser ni direkt att den hackar mellan olika lägen, vilket har med kvantiseringsinställningen att göra, och snappläget. Jag kan slå av snappläget, så kan jag flytta punkten fritt. Jag lägger den precis där det här smackljudet är. Och så spelar vi upp det där igen. But you know. Det finns fortfarande ett litet läte där, men det är just de här tydliga diskanta smacken som jag vill åt, för att de kommer höras genom gitarrer, pianon och liknande. Zoomar ut igen, och det sista jag ska visa är volymhandtaget i Cubase, som är ett väldigt snabbt sätt att kunna förändra stora delar. Precis i slutet här så har vi tre strofer efter varann. Om vi tittar på det nedre spåret så ser man att volymkurvan är större än på det övre spåret, eller ljudkurvan. Och det innebär att volymen är starkare, eller egentligen att topparna är högre, men eftersom det är samma ljud så kan vi utgå från att volymen är starkare på det nedre spåret än på det övre spåret. Så om vi lyssnar på det här. And we're both saying. Så hörs det kanske inte jättetydligt, men volymen tippar lite grann till höger. Och det vill vi såklart fixa. Ett jättesnabbt sätt att göra det här är att vi väljer saxverktyget. Och sen så gör vi ett klipp i det här nedre spåret. Och då ska vi inte lägga klippet för nära de här fraserna, för då är det risk för att vi klipper mitt i en inandning eller något liknande. Så vi lägger klippet här mitt i, byter tillbaka till det vanliga verktyget och när man för muspekaren i mitten av en audiopart mot toppen så får man tag i ett handtag som inte syns här. Om jag klickar och markerar så syns det kanske lite tydligare. Ett grått handtag. Och när jag klickar och drar ner i det så justerar jag volymen. Då klickar jag dra neråt. Och då ser jag direkt hur ljudkurvan förändras. Och här vid minus 2,5 dB ungefär så ser den ut som den övre. Så jag släpper där och sen så kan jag lyssna på dem igen. And we're both saying. Och nu har jag fixat så att nu tippar den inte längre åt höger, utan nu ligger de lika starkt. Jättesnabbt och enkelt sätt att förändra stora delar i volymen. Tänk bara att där du lägger klippet, om du gör stora förändringar så kan det bli ett hack. Så det är bra att lägga klippet där det är, där du vet att det ska vara tyst. Så tre snabba saker. Audio warp för att förändra stavelser och fraseringar. Automationsverktyget för att fixa så små smackljud och missljud. Och till sist volymhandtaget för att kunna justera volymen snabbt och enkelt på stora block av sångljud. Hoppas du hängde med!